sky's red tonight. We're on the edge tonight. No shooting star to guide us. Eye for an eye. What to do? Upp till höger 5 över grön, ni är på 4 plus. Höger 5, ni är på 4 plus. Till vänster 4 plus. Till vänster 4 över grön 60. Öppen höger rätt i vägskär, stenytter 60, öppen höger rätt i vägskär, stenytter 40. Vänster 3 minus. Till höger 4 plus. Till vänster 4. Till höger 4 plus. Lång. Nipper nog. Till vänster 5, 60. Två steninner och nyper till höger 4 plus lång 80. Vänster 2 minus i vägskär på asfalt 60. Vänster 4 plus 50. Höger 4 nyper. Vänster 5 50. Höger 2 plus och steninner 40. Vänster 3 plus lång. Öppnar och nyper minus och steninner. Till höger 3 minus 50. Vänster 3 50. Höger 5 minus lyft. Höger 6. Till vänster 6 60. Och höger 3 plus. I vänster 5 över krön 60. Höger 4 minus smalt. Vänster 5 till lyft. Och omgående höger 3 plus över krön. Till vänster 5. Höger 5 över krön, nyper minus. Och vänster 4 plus steninner 50. Vänster 5 över krön. Till höger 5 60. Höger 4 minus 40. Och vänster 3. Krön omgående höger 2 plus och steninner. Vänster 5. Höger 3 och varning steninner. Vänster 2 plus 40. Höger 2 nyper. Till vänster 2 steninner. Höger 6. Vänster 5. Till höger 5 minus vid lyft. Och vänster 4 smalt. Höger 5 till krön. Till vänster 4 minus 50. Höger 5 över krön 50. Och kort vänster 2 minus trångt. Och höger 3 steninner. Halvlång. Till vänster 4. Höger 4 över krön, i vänster 4 över krön. Och höger 3, varning, vänster 2 över krön, nyper och lucka. Och höger 4 plus mål. Höger 4 plus mål, upp 100.